Hej och välkommen till en videorecension som denna gång blir WWE 2K22 till PlayStation 5 som är utvecklad av Visual Concepts och utgiven av 2K. I spelet finns återkommande spelarlägen av wrestling. Nytt i WWE 2K22 är förnyad grafik, spelkontroll och ett antal nya spelarlägen. Dessa är My Faction, där spelaren bygger en grupp av brottare och spelupplägget påminner om Ultimate Team i NHL och FIFA-spelen. My GM, som är ett managerbaserat spelarläge som återvänder som tidigare hette GM Mode, som fanns senast i WWE SmackDown vs. Raw 2008. My Rise, som tidigare hette My Career, där spelaren skapar egen brottare i ett karriärläge. Showcase, som är ett återkommande spelarläge där man spelar matcher baserat på olika evenemang som denna gång fokuserar på brottaren Rey Mysterio. Efter att jag fick tillbaka mitt intresse av wrestling 2019 som jag nämnde i min recension av WWE 2K19 har jag sett fram emot nya spel av WWE 2K-serien. Denna gång av nya upplagan har det tagit ett stort steg med en rad förbättringar. Den har en bra kontroll som är utmanande och grafiken är fantastiskt bra gjort där brottarna och arenorna är väl detaljerade. WWE 2K22 har många återkommande brottare som man kan välja. Tyvärr saknas många berömda som lämnade företaget när spelet var under utveckling. Man kan dock skapa egna eller ladda skapade från andra spelare som fungerar som bra alternativ. Dessutom kommer det nya med spelet Season Pass som 2K utannonserade som släpps under 2022. MyGM är ett intressant spelarläge om man gillar managerbaserat upplägg. Man kan simulera, se match på plats eller spela matchen. Jag valde inte att spela My Faction. Dels är man tvungen att skapa 2K-konto och jag är inte intresserad av spelarläget som man har jämförts med Ultimate Team. Showcase är intressant där man har återskapat händelser från Rey Mysterios karriär som jag gillar. My Rise är intressant som har mer valmöjligheter till skillnad från karriärläget i WWE 2K19. Jag har också haft roligt att skapa egna brottar med svenska kändisar som jag har gjort i tidigare spel. Jag valde NW4 Life Edition som är den dyraste utgåvan av spelet för att den innehåller NWO som jag minns när jag brukade titta på WCW Monday Nitro på TNT under 1990-talet som vid den tiden delade kanalplats som sändes på kvällstid medan på dagtid visade Cartoon Network. WWE 2K22 är ett måste om man är ett stort fan av wrestling. Jag ger spelet betyget 4 av 5. Det var allt för den här gången. För mer recensioner, besök min YouTube-kanal och tack för att ni tittade. Polite than I am, so I'll just say what we're all thinking. This was as one-sided as it gets.